Ja, vi ska prata helgens sportsnackisar och det gör vi med ingen mindre än dig, Mattias. Var börjar vi? Ja, jag skulle vilja sträcka det till veckans sportsnackisar, ja. För att det har varit en ganska händelserik vecka. Och vi börjar väl på det som kanske har gjort mest avtryck i idrotts-Sverige. Ja. I kölvattnet av MeToo så kom sportens upprop Time Out. Och Moa Hjelmer. Det var väl ingen som inte berördes utav det här. Då pratar vi alltså om en landslagssamling på Finnkampen. Mm. Och en landslagskollega som hon berättar våldtog henne. Det här var ju en väldigt smutsig men också en väldigt stark och modig berättelse hon gick ut med. Och det har väl inte lämnat någon oberörd. Moa Hjelmer. Det var jäkligt modigt av henne att våga berätta det, tycker jag. Friidrottsförbundet har också fått en hel del kritik hur de har hanterat det här, inte minst av Patrik Sjöberg som har gått ut att de inte har polisanmält det. Jag trodde ju förra veckan när jag började planera lite för det här att det är klart att det skulle vara polisanmält. Nu, idag, efter helgen. Nej, jag har inte hört någonting. Och det är jättekonstigt. Hur kan det inte polisanmälas? Vad finns det för förklaring? Vad har förbundet liksom givit från för början, den förklaring jag hörde i slutet av förra veckan då var ju att de ser till att ta hand om Moa och att Moa mår bra. Sen vet inte jag om det är någon överenskommelse dem emellan. Nej, men Moa gick ut tydligt och antydde att hon, det här är vad jag vill berätta. Ja. Och jag orkar inte gå vidare på något annat sätt. Nej, men då är det upp till någon annan att ta det vidare. Exakt, det måste man ju respektera. Det är ju tufft nog att bara gå ut och berätta. Exakt, men hon har ju serverat det här fatet. Ja. Då får någon annan ta det vidare. Och det är helt klarlagt att förbundet har inte vetat om någonting under resans gång. Nej, jag tror att det kom som en chock för dem. Och han som är generalsekreterare för förbundet nu, Stefan Olsson, han var förbundskapten vid den tiden. Och det har ju tagit många på sängen där. Men, som sagt, det är alltså under en landslagssamling det här händer. Och det är en kollega och en tidigare vän då får man väl säga till Moa som är förövaren. Men också tystnadskulturen måste ju liksom, det här är ju det som har varit så starkt i hela MeToo att vi liksom bryter tystnadskulturen. Hon har gjort sitt. Nu får någon annan driva det vidare. Precis. Och det är också viktigt att man tar det vidare tycker jag i ett polisiärt ärende för att slippa spekulationerna, för att slippa liksom alla de här spekulationerna på sociala medier, vem är det? Och det kommer ju upp massor med olika namn för att få slut på det. För att det är många oskyldiga som kanske pekas ut också i det här. Så att, men alltså, herregud, nu får de ju ta, och om de inte har gjort det så måste de ju ta och eller så har hon bett om att låta bli, det vet vi ju inte. Nej. Men oavsett allt så ska ju verkligen Moa ha en starkt utav Moa Hjelmer i alla fall. Ja, mycket starkt.